Hej och välkomna till en ny episod hos Sami Sanji. Idag bjussar vi på en guide, nämligen hur man nominerar eller skapar pokestops. Och dessutom hur man godkänner pokestops. För det har kommit till Sverige. Så välkomna hit till Sami Sanji. Men vad kan då bli pokestopp? Jag har gjort en guide tidigare på vad som kan bli gym, hur det funkar med S2-celler, tekniskt etc. Den guiden är fortfarande ganska så aktuell. Man kan liksom inte skapa två pokestopps bredvid varandra så dyker båda dem upp. Nej, utan det måste vara visst. De får inte lov att vara i samma S2-cell, så de får inte vara precis bredvid varandra. Beroende på var den gränsen går. Kortfattat. Niantic Wayfarer är Niantics nya portal där man godkänner pokestops, eller waypoints som det heter nu, för att det är alla spel, det är inte bara i Pokémon Go, det är även i Harry Potter och Ingress. Vi loggar in med vårt konto. All right, här på hjälpsidan, alla kommer inte kunna komma åt det här. Än så länge så är det level 40 spelare bara i Pokémon Go. Den här svenska översättningen är nog inte helt hundra, men det är vad vi har liksom. Okej, så då har vi en plats med en häftig berättelse, en plats i historien eller utbildningsvärde. Det kan vara att det finns en intressant berättelse bakom platsobjektet. Det vanligaste är att det finns en skylt med utbildningsinformation. Och det här tycker jag folk har missbrukat lite. Det är lite det som har kunnat vara pokestops fram till nu tycker jag. Att man tar, ja men här är information om det här gamla huset. Fine, men det kan också vara industriområde, information om kommunen etc. Alltså det är kanske inte objektet i sig som är intressant då, utan det är mest en skylt. Ni har säkert sett många knasiga pokestops i omgivningen också. Min favorit är ett elskåp i Dortmund där jag varit på jobbet som är liksom målat. Elskåp, kom igen. Historisk betydelse förutom att vara gammal, det kan ju liksom vara... Alltså, historien skrivs hela tiden, så det behöver jag. Det säger sig själv, kanske lite. Ett häftigt konstverk eller unik arkitektur, statyer, målningar, musik, ljusinstallationer, skön konst. Alltså, det kan ju vara teater eller museer, etc. Så har ni det, huser, och det är inte ett stopp, kör hårt. Byggnader som skapat av kända arkitekter, struktur som känner för sin arkitektur. Ja, det är lite flummigt. Hur blir man en känd arkitekt? Var går den gränsen? Räcker det att ha en Wikipedia-sida? Och nu börjar det bli lite mer... Här kan man vara lite kreativ. Och det är lite här jag är inne och nosar på de stoppen vi ska skapa idag. Ett fint eller superlokal, punkt. En populär lokal plats där du tar en vän som besöker ett community första gången. Det här är en sån plats. Ladegårdsmarken utanför Lund. En populär plats där lokalbevakningen träffas men som är mindre känd utanför lokalsamhället. Det kan liksom vara det, en pub kanske. Det kan det ju vara. Här träffas folket på ett glas öl eller på käka middag på kvällen en gång i veckan. I don't know. Turistplatser som visar upp den lokala smaken och kulturen som är din stad eller grannskap unik. Mm-hmm. Och här tror jag det är viktigt också att, alltså, oh wow, New York, jättehäftiga grejer. Men du kanske bor i en liten by, där kanske det är granngården eller liksom kulturhus. Alltså det kan ju vara något sånt också. Det, liksom, det minskar lite ju mindre ens by blir, kan jag tycka lite. Alltså jag funderar på att göra liksom en hundrastgård i Kävlinge till Pokestop. Att där hänger folk liksom. Men det är... Man kan tolka det här lite. Äventyrliga turistattraktioner som utkikstorn, observatorier, symboler och markörer på bergstoppar etc. Det är också lite coolt. Och sen har vi då offentliga parker. Är det här en offentlig park? Jag är inte säker. Jag tror det. Niantic älskar parker och det är oftast Nest också. De vill att man ska spela parker. Så där tycker jag vi är ganska safe på det här stället. Offentliga bibliotek. Offentlig plats för tillbedjan. Alltså kyrkor, tempel, etc. Transitstationer. Och här är det liksom centrum av... alltså är du i New York så kanske inte alla tunnelbanestationer och mindre tågstationer får ett stopp. Medan Grand Central Station använder de som exempel någonstans får ett stopp. Men i Kävlinge har vi bara en station, så den är ett stopp, till exempel. Och sen, här är sånt som man inte ska skapa.
Det här är kanske det mest viktiga, för allt annat är lite fair game på något sätt. Grundskolor, gymnasieskolor, förskolor eller barnomsorg. Privat bostadsfastighet, sånt som kan liksom störa samhället i lag, brandstationer, polisstationer, sjukhus, militärbaser, etc. Kraftverk. Synd, vindkraftverk har vi mycket av i Skåne annars. Och sen har vi lite så säsongsbetonat grejer. Ja, men någon sätter upp ett tält för oktoberfest. Nej, inte ett bra stopp. Okej, här har vi det då, möjligen det som skulle få våra stopp senare att inte kunna bli av. Nomineringarna fotot är av naturliga funktioner. Nu är det i och för sig parken i sig och sjön i sig som jag tycker är hotspots, men blir det nekade så kan det vara på grund av det. Sjö, flod, ström, berg, vulkan, vattenfall etc. Och här har vi också konstgjorda intressepunkter, plakat, skyltar etc. Självklart. Och sen pratar de mer om när man ska neka ett stopp när man fel granskar. Men granskningen kommer vi tillbaka till senare episoden. Skapa bokstops. Ej! Kommer till 5K här. Kom igen, något bra nu, tack. Du är inte shiny. Tänk att sitta här på en bänk och spela Pokémon Go. Och snurra stopp. Det är det vi är ute efter. Shiny check också. Onyxnäst. Bara en sån sak. Right. Det första stoppet tänkte jag att vi gör här. Själva dammen i Ladegårdsmarken är ju fantastisk. Det är lite orört. Alltså fåglarna här är ganska rädda. Men det är stadsplanerat. Det är en park och det är liksom både rid- och vandringsleder runt om. Så vi går in i Pokémon Go. Jag har faktiskt försökt göra det här en gång innan. Men då dog inspelningen när jag skapade stoppet i mitt första stopp ute i sandskogen. Vi går in under settings. New Pokestop. Move the marker to most accurate location. Ja, men jag tror, alltså, det är ju här vi är precis på den här lilla ön. Så vi konfirmar det här. Take a Pokestop photo. Nu är det viktigt att ta bra bilder såklart. Så jag gör mitt bästa. Inspelningen dog inte där, va? Jo, det gjorde den. Kanske är det som problemet när kameran går in så dog. Okej, så vi sätter igång den igen. Här har vi fotot. Next. Show the surrounding area. Submit an additional photo to the area surrounding your nomination. Okej. Det är för att folk ska se om det är liksom säkert eller inte. Så vi tar ett foto här vid bänken, tänker jag. Eller? Alltså, jo, men det gör vi nog. Nu vill vi ju inte ha med er, liksom. Vi gör så. Ljusfoto. Oh! Halt var det också. Next, Pokestop title. Dam i Ladegårdsmarken, tänkte jag. Och jag tycker detta faller in i kategorin inför en hotspot för turister. Hade jag haft någon att visa upp Lund så hade jag tagit dem hit. Det är så mysigt. Under alla årstider har jag hängt här. Och jag tycker här är lite för lite folk. Jag tycker fler ska hitta hit. Next. Background of this place here, all right? Så, lite fluff liksom. Då kan vi previewa. Vi har en bild på dammen, vi har en description, vi har en location. Confirm. Alltså man måste ju motivera sitt stopp lite och jag tycker det här är viktigt. Så att vi inte bara får se Pokestop som är liksom skyltar av industriområden eller liksom sådana här självklara stopp. Utan vi vill också att folk ska hitta de här pärlorna där det är bra att spela Pokémon Go. Så, en liten motivering. Submit. Du. Skickar vi iväg den till Pikachu. Ser det ut som där uppe i hörnan. Alltså solen har knappt gått upp så att det är lite dåligt ljus här. Do you even see me? Skönne viktan med mig i och för sig. Ett andra Pokestop. Och det här är en park och det är ett näst. Så jag tycker att jag egentligen tycker att man borde kunna göra tre stopp här. Ett för dammen, ett för parken och ett för den vackra bron där borta. Men bron är nog lite av en stretch. Så vi börjar med att försöka göra dammen. Och sen går vi på parken. Vi ska bara hitta ett bra ställe. Alltså det är så många ställen att ta foto på och göra på. Så det ska nog inte vara något stort problem. Hallå?
på gång. I hit submit. Image upload timeout. Submit. Vi prövar igen. Så. Tack för din nomination. Sen kommer man få ett e-mail från Niantic som visar att man har gjort det. Och när och om det blir godkänt så får man ett e-mail också. Och det är underbart. Chimchar. Nästa community är ju. När vi går igenom denna fantastiskt vackra del av Ladugårdsmarken. Det som sen kommer att bli packat. Så bara kolla. Här är så fint. Dammen här. Jag har faktiskt försökt googla. Har den inte ett namn? Man vill ju ändå få den korrekta historiska innebörden och sådär. Det enda jag hittar när jag googlar och letar var att det är stadsplanerat. Kommunen har skrivit om det. Man har dratt de här ridlederna, vandslederna runt om och sådär. Men man nämner liksom bara dammen här. Tycker jag är lite roligt. Det är ganska litet. Det är ju inte en sjö liksom. Men ändå. Okej, jag tänkte att här är ju ett perfekt läge att skapa nästa pokestopp i denna delen av parken. Ni har varit med länge och kanske sett när jag har varit här på vintern. Här är så otroligt vackert. Får vi se om inspelningen dog precis i början så första delen kanske inte ens kom med förr. Det hade varit tråkigt. Men då får ni se det här istället. New pokestopp. Här är en bra del av parken tycker jag. Confirm. Ja, inspelningen dog. Det är ju faktiskt upp till andra att sen bedöma om det här är ett bra pokestopp eller inte. Så var kreativa men inom ramarna för de riktlinjer och regler som finns. Surrounding area. Nu visar ju bilden att det var safe. Men vi kan ta emot det igen. Så har vi lite sol också. Vackert. Otroligt vackert. Nej! Men där dog det inte. Jag fattar inte. Alltså Apple, kom igen. Ladugård. Grönområde kanske. För park är ju kanske lite av en stretch. Jag vet inte, vad är definitionen av en park? I Pogo så är det ju ett nest och det brukar finnas i parker så. Så någonting. Stämmer, confirm. Så någonting. Submit. Pokestopp nummer 2. Hallå? Kanske många som gör nu. Alltså det här är live i rätt många länder nu. Det är fortfarande i beta-stadie. Men Wayfarer, som vi kommer gå igenom snart, är bara släppt i ett fåtal länder. Och Sverige är ett av dem, vilket är nice. Så vi är lite pionjärer i det här. Alltså man kan ju njuta av naturen så länge med den håller på. Jag har en liten bäck där, och träd och det. Alltså, jag har skrämt två harar, en häger och en fasan. Så att jättevana med folk framför allt inte så här typ i gryningen. Ja. Ja, jag säger ju det. Det är lite för kallt för att... Det är därför det är beta också. Tekniska bekymmer är att vänta. Sabit, jag har ändå 4G, 2 pluppar. Kom igen, det ska räcka. Bam, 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 bam. Man kan gå sig varm i alla fall så här. Dansa som Ludi. Nej. Kom igen, förra gången gick det snabbare på nummer 2. Much later. Vi drar. Okej. Det här är alltså Niantics portal för att godkänna pokestops. Man måste köra lite av sina tutorial först. Så vi gör det innan vi börjar granska riktiga pokestops. Utfärda wayspots. Detta wayspot är ett nytt vackert exempel på ett kulturellt eller historiskt landmark som är lättillgängligt för alla. Okej, börja granska. Starta träd. Träd är lite roligt. Practice season. Filmen är, och här har den tittat på, den är ungefär en sammanfattning av det jag pratade om i episoden innan. Vi ser det här igen. Det här har vi redan läst igenom. Men det här är ganska, det är matnyttigt. Det är rätt mycket man ska kolla efter dubbletter etc. Starta testet. Det är ju en bra fråga. Är detta pokestoppet? Nej, det är en park. Det verkar inte vara vid en skola. Så det var hur bra pokestopp som helst. Bör bussmålningen med ork-tema vara en wayspot?
Alltså det ser ju safe ut. Det är en artinstallation. Det verkar vara ganska permanent. Ja, jag tycker det. Jag kanske felar nu. Bör House Shrine vara en wayspot? Nej, den är ju hemma hos någon då, va? Nej, alltså där är som att vara tillbaka i skolan ju. Hur vill du betygsätta hur exakt plats för Dallet Market Show är? Mitt på ser det ut att vara. Coolt att man verkligen kan zooma och köra också. Jo, jag tycker ändå att det känns rätt. Bör Apex Pond vara en wayspot? Nej, det är en naturlig funktion. Hade jag alltså... Det är en... Blir vi nekade på vår stopp så är det på grund av detta. Det står faktiskt i guiden att det inte ska vara det. Dessutom så ligger det ju... Alltså det ligger ju tillgängligt bland hus. Jag hade gärna sett att det var en hotspot. Men reglerna säger att det ska inte vara det. Det är ingen skylt. Det är skylten som avgör. Attans. Nej, den är ju på ett privat hus. Vadå va? National Forest. Nu är det själva skylten. Det är precis det här jag menar. Det här får nog vara ett bockestopp. Även om det är mitt i skogen och skylt. Medan min får inte vara ett bockestopp. Jag blev lite bitter faktiskt. Det verkar inte vara privat. Men det är ju knappt tillgängligt. Yay! Vi klarar det. Bra jobbat. Okej. Vi nominerar stopp nu. Börja. Börja granska. Det här är så roligt. Okej, Green Home Tree. Då ska vi se. Det är alltså ett träd. In the heart of Kung Ladus gård. Alltså, jag är ledsen kompis, men ett träd ska nog inte riktigt vara ett bockestopp. Ingen historisk eller kulturell betydelse. Den är inte visuellt unik för det finns så många träd. Säker åtkomst verkar det vara, för man kan gå på gräset. Absolut. Alltså. Så här tycker jag. Jag tycker inte det här ska bli ett pokestopp. Alltså jag hade gärna velat ha ett pokestopp med det bytte de med husen. Men det känns som det är ett sånt stopp så. Vad har vi glömt? Ah, titelbeskrivning. Bör detta vara en wayspot? Nej. Wayspot-kriterier. Uppfyller inte kriterierna. Eller där har vi det, naturligt element. Det är det jag kommer åka på också. Men alltså, helt ärligt, även om det inte blir pokestopp, så har vi i alla fall fått en guide till hur man skapar dem. Så ja, det är inte så svårt att granska. Nu har vi en bänk. En ensam bänk omgiven av spaljer och grönska där trötta bänkar för stund och vila. Alltså det är ju sånt här jag vill skapa ett pokestopp. Varför ska inte detta få ett bockstopp? Det är inte historiskt relevant, men det är jättemysigt. Jag ger den medelbetyg. Det har en bra beskrivning. Det har ingen historisk eller kulturell betydelse. Det är alltså visuellt unikt. Det är en vacker plats. Det absolut. Och det är säker åtkomst. Vad har vi missat? Jag har missat något. Platsnoggrannhet. Det klarar vi inte så noga på den andra. Ja, den är ju... Precis, där är spaljeren också. Det är en vacker plats. Absolut. Sen, nu vet jag inte om det här resulterar i att det blir stopp eller inte. Jag vet inte om det är antal stjärnor som avgör eller vad det kan vara. Det skulle det kunna vara. Vi tar ett till. Oj. Knutebergets MC-klubb. MC-grillplats till och med. Ligger vid slutningen på Lorentzberg med nätet av ett promenadspår etc. Ja, men det tycker jag väl ändå att där kan väl vara ett stopp. Undrar var Knutebergets MC Karlskrona ligger. Det här är skylten som markerar Knutebergets MC-grillplats. Den har ingen historisk... Kulturell, ja, jo, alltså kulturell är ett sånt brett begrepp. Vill jag gissa att de två. Visuellt unikt, absolut. Säker åtkomst, kan vi säga det här.
Det är inga dubbletter. Där, här kan man kolla. Platsnoggrannhet. Och det är väldigt nära en motorväg, men du kan ju absolut... Vi gör så, det är säker återkomst. Ja, alltså det är lite nära motorvägen, så vi gör den trea. Är det så man ska tänka? Jag vet inte. Skicka. Sen här i Niantic Wayfarer så kan man också se ens nomineringar. Vi kan se att de ligger i kö. De vi gjorde idag kommer troligen inte bli stopp, men strunt samma. Och vi kan se idag min Ulahög vid Saulviken som är accepted då. Tack för att ni har tittat. Det var allt från denna guide. Blir jätteglad om ni har en tumme upp. Skriv en kommentar här om det är mer guide ni vill se. Och så får ni gärna prenumerera om ni inte gör det, så hörs vi här i en episod och livestream snart. Ni är bäst. Hej då! Thank you.